Mere Miglio! Me boys! Jag trodde jag stod på läktarplatsen.
54 på nummer 4 i Viddeholm, Jonathan Westman, Gudkort.
56, Roma Roma 71, målskytt nummer 21, Viktor Bremstedt. Stunner boys!
Ja! Push! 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 Tar Viggeholm ledningen på nytt. Målskytt nummer 20, Pontus Elfstam. Han är Pontus! Kroxen! Kroxen! Pontus! Viggeholm passar också på klart byte. Ut går nummer 2, Gabriel Furtado Herrera. Och in kommer nummer 10, Mohamed Dirawi. Jobba! Bra! Från bort! Ja!
Ja, ta det lugnt! Topp! Agger! Hårt nu, jobbar! Kullen! Kom inte så långt, Filip! Kom med direkt! Kom igen nu! Lång! Kom igen nu, Vispen! Kom igen! Bra! Hej, eller? Stäng den! Kvitterar Roma Sotet till 2-2 genom nummer 88, Jonathan Haglund. Kom, kom, kom! Ni är sidande! Det är vi på! Hallå!
74 får nummer 18 i Roma så gulkort Rasmus Lindberg. Viggan gör också ett byte. Ut går nummer 16 André Eliasson och in går nummer 8 Oscar Billman. Har du Simon? Simon!
Vi tar byte på den. Kille! Kommer! Domaren kan vi ha byte nu. Max minut 75 väljer Romas att göra ett byte. Utgår nummer 17, Santos Sopanki. Och in kommer nummer 22, Simon Chamon. Vi har bort. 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 Vi har bort.
Matchminut 82 för nummer 21 i Rådmansund Sportklubb. Ett guldkort. Viktor Bremstedt. Matchminut 84 gör Viktor med byte. Ut på nummer 13, Lukas Wikström, Holmgård. Och in går nummer 12. Petter Andersson. Kör alla!
89 får nummer 13 i Rådmansö. Fredrik Kesket kastar i gult kort. Go! Ja, fokus! Fokus!
Mycket tillägg. Tre. Henrik, mot andra boll. Hela linje! Där! I muren, Mohamed! I muren! Helt till andra boll! Tämna! Fokus! Tryck in den. Hej! Mohamed! Bort med skiten! Där! Och hoppas i den! Long!